Idag har jag och Erik spelat in nya filmer för Valpjournalen i en lite mer höstig miljö. Wow. Oj! Tino, ska du verkligen vara här? Hej! Är du nöjd med filmandet idag, Erik? Ja, jag är jättenöjd. Det var ett härligt gäng valpar som verkligen inte så lätt regisserade, men de gjorde sitt bästa, vi gjorde vårt bästa, så jag är jättenöjd.